Det är den. Hårdare. Ännu hårdare, va? Nej. Det är fel. Är det fel? Det är tydligt. Det kommer inte. Båda. Den. Och den. Ja, där. Jag vill lite. Den där. Kan du äppa sen? Där. Nej, den! Den låter med pipa. Vilken knapp? Jag undrar det här. Ja. Pick igen. Okay. Nej, jag orkar inte gå upp. Jag kan. Ja, nej, men du åker med här. Kom då. Yeah.